Du tittar på Vakna med Energy. Tillsammans med Fredrik Hallgren och Måns Nathanaelsson, apropå 112 Aina, denna fantastiska poliskriminalserie på TV6. Ja. Tänker Beck, tänker, ja, jag kommer inte på några fler. Nej, det är väl den. Jag tyckte det var kul förra programmet när ni testade hastighets, när ni skjuter laser, men ni testade hur snabbt ni själva springer. Det var mer, intressant än att skjuta på bilar. Ja, jag tror att det händer varje dag också hos polisen att det är så här, Janne, spring du. Vi kollar. Nu har vi 10 minuter. Men någon fan drar de på blåljuset ibland också när de ska på lunch. Det är klart. Ja, ja. Eller hur? Säkert. Vem fan skulle inte göra det? Ja. De står där och bara, nu har jag slutat för idag. Kom igen, nu kör vi. Hörrni, vi har förberett det stora polistestet till er. Det kanske inte riktigt som ni har tänkt er. Nej. Det börjar bra, sen tror jag att det spårar. Lite så. Vi börjar med den första frågan. Låt oss säga att Isabella kan dra den. Ska jag börja? Vad spännande. Mm. Vad betyder det när man hör följande på polisradion? Kod 54, kod 54. Disco. Disco. Klubb 54. Ja, det var ju inte sant. Vad tror Fredrik? Herregud, jag säger att det, då är det Måns ut och snattar eller något. Ingen aning. Någon snattar. Ah, det är det, tyvärr ni har fel. Cykel anträffad stulen betyder det. Ja, just den där gamla. Borde ni kunna? Faktiskt. Det är inte så dramatiskt. Kod 54, en snodd cykel. Ja. Vad heter Robinsons bästa polis? Martin Melin. Ja! Ett poäng. Tänkte du lite utanför boxen? Ja, visst. Nej, men jag har ju vissa poliskunskaper. Ja. Tredje frågan. Vad heter gatan i USA som det spanades på under 80-talet? Ja, men! Hill Street, så jävla gammal, så sånt där kan jag som en jävla. Alla kids nu bara, de har ingen aning. Googla. Vad heter den längsta polisen i polisskolan-filmerna? Tucker! Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Hightower! Hightower! Ja, och så den sista frågan, den svåraste av dem alla. Ja, här, nu ska du spåra. Det här är jävligt lugnt. Tänk efter ordentligt. Vi vill bara säga en sak, den som svarar rätt på den här först kommer också vinna. Mm. Är ni beredda då? Ja. Avsluta meningen. Polis, polis. Potatiskris. De är lika bra och briljanta båda två. Ni är ju sjukt tajta. Det var sjukt två. Genier. Hörde ni, om man inte ser det på Aina, vad har ni för er annars nu för tiden, Fredrik? Partaj. Partaj. Ja. Måns. Äkta människor, säsong 2. Och sen så har jag gjort ett inhopp på Uppsala stadsteater som är helt vansinnigt. En vecka innan jag skulle egentligen hoppa in. Wow. Så det var vansinnigt den här veckan som har varit nu. Men det har varit roligt. Äkta människor heter det? Äkta människor, ja. Det ser man ju fram emot. Robotserien. Gick på SVT förut. Tillbaka igen. Kul. Du tittar på Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio.